Så, genomgång av koner och klot. Och då har jag valt att rita upp en kon här till att börja med. Och sedan så volymen på en kon, det kan man bestämma enligt följande samband. Volym är det samma som pi gånger radien i kvadrat. Och vad betyder det? Jo, det betyder den här bottenytan. Så om jag tar bottenytan och multiplicerar med höjden, h, och dividerar sedan med 3, då får jag fram volymen på en kon. Sedan så kan jag bestämma mantelarean, och det är den area som den här ytan består av. Så det är runt omkring hela konen och ända upp till toppen, den ytan, mantelytan, alltså mantelarean. Mantelarea. Och den kan man bestämma som pi multiplicerat med radien multiplicerat med den här sidan som jag betecknar s. Så. Så radien multiplicerat med pi multiplicerat med s som är den där sidan. Den beskriver mantelarean. Den här basytan då. Basytan, det är den yta som den här konen står på. Och den basytan, det är ju en vanlig cirkel. Så att den betecknas pi multiplicerat med r i kvadrat. Så den totala arean, den är ju då detsamma som mantelarean plus basytan. Alltså pi r s plus pi r i kvadrat. Och den kan jag faktorisera ut som följande. Pi r parentes s plus r. Så här har jag två olika skrivsätt för den totala arean för en kon. För den här geometriska figuren då, ett klot, där har jag att volymen är detsamma som radien gånger radien gånger radien. Så att jag får r upphöjt till 3. Och så sen ska jag multiplicera det med 4 pi. Och dividera med 3. Så volymen det är 4 pi. Radien upphöjt till 3. Dividerat med 3. Och den här mantelarean då. Arean. Den kan jag beteckna som 4 pi gånger radien upphöjt till 2. Och med hjälp av de där sambanden som jag nyss har tagit upp så kan man lösa ett antal uppgifter. Och här har jag då två stycken uppgifter. Och den första uppgiften, här ska jag beräkna volymen hos en kon. Och i andra ska jag beräkna volymen hos ett klot. Och det första jag gör när jag ska beräkna volymen hos en kon, det är att titta på hur ser sambandet ut för volym. Så skriver jag upp det. Volym är lika med pi multiplicerat med radien i kvadrat multiplicerat med höjden dividerat med en 3. Och så sedan så tar jag och tittar hur stor är radien. Ja, den är 3,0. Sätter jag in den. Och höjden, den är 15. Och så dividerar jag med 3. Och när jag gör det så får jag 141 meter 3, alltså kubikmeter. Och den här då avrundar jag eftersom att jag har 2 gällande siffror där. Så att den totala volymen blir 140 kubikmeter. I B-uppgiften så gör jag likadant. Jag tittar på sambandet för volym. 4 pi r 3 dividerat med 3 och skriver upp det. Sedan tittar jag radien, den är 7. Så att jag får 4 multiplicerat med pi multiplicerat med 3 upphöjt till 3. Förlåt, 7 upphöjt till 3. 7,0 upphöjt till 3 dividerat med 3. Och då får jag det till
1437 kubikcentimeter. Avrundar till 1400 centimeter 3. Så. Sedan så har jag en sån här avslutande uppgift och beräkna hur stor andel av den totala volymen hos ett halvklot. Så jag har ett halvt klot och i det klotet så placerar jag en kon. Hur stor andel av den totala volymen då kan den här konen få? Jag vet inte hur stor det här klotet är, utan det enda som jag vet det är att radien är R här. Men med hjälp av det här så kan jag ta och beräkna hur stor andel utgör konens volym av halvklotets volym. Jag börjar med att titta på volymen för ett klot. Det är detsamma som 4 gånger pi gånger radien upphöjt till 3 dividerat med 3. Volymen för en kon är detsamma som pi gånger r upphöjt till 2 gånger höjden genom 3. Och så ser jag, kan jag räkna ut klotets volym? Ja, eftersom att jag vet radien, den är r, så kan jag räkna ut hela klotets volym. Och ett halvt klot, ja, det måste vara halva den totala volymen för ett helt klot. Den här konen här, när jag ska räkna ut volymen för konen så krävs det att jag både vet radien här och höjden på den här konen. Men eftersom att den här konen är inskriven i ett klot så kommer den här höjden som finns här, den kommer att vara lika stor som radien. Eftersom avståndet från mittpunkten ut till alla andra punkter på randen hos ett klot, det är på avståndet radien. Så jag kan räkna ut volymen även för konen och då kan jag lösa den här uppgiften. Så jag börjar med att skriva volymen för halvklotet. Det är då detsamma som 4 pi multiplicerat med radien upphöjt till 3. Och radien, den hade jag skrivit som r, så att den blir ju då r upphöjt till 3, dividerat med 3. Det där är ju för ett helt klot, så om jag har ett halvt klot så ska jag dividera med 2 igen. Så det här blir då 4 pi r 3 genom 6. Och det här kan jag förenkla ytterligare. 4 dividerat med 2. Det går 2 gånger. 6 dividerat med 2, det går 3 gånger. Så jag kan förenkla det här till 2 pi r 3 genom 3. Volymen för konen då. Det är detsamma som pi gånger radien upphöjt till 2. Multiplicerat med höjden. Och nu var ju höjden detsamma som radien, så det blir ett r till. Dividerat med 3. Det vill säga pi r 3 dividerat med 3. Och nu ska jag jämföra konens volym med halvklotets volym. Så jag ska jämföra konen med halvklot. Sådär. Konens volym. Pi är 3 dividerat med 3. Halvklotets volym. 2 pi är 3 genom 3. Jag sätter det här på formen att jag tar och utför divisionen. Så att jag tar täljaren. Multiplicerat med inversen på nämnaren här. Så jag får pi r 3 genom 3. Multiplicerar med inversen. 3, 2, pi r 3. Och så sen ser jag, kan jag förenkla. Jag har 3 och 3. De går att förenkla bort.
Pi och pi går att förenkla bort. R upphöjt till 3 går att förenkla bort. Så kvar uppe i täljaren har jag en etta. Och i nämnaren så har jag en tvåa. Så det är ett 1-2 förhållande mellan volymen på konen och volymen på halvklotet. Så konens andel är 50%. Så den maximala kon som jag kan placera i ett halvklot kommer att ha en volym som är hälften så stor som klotets volym. Så konens volym är hälften så stor som halvklotets volym.